När det är smygläck i hjulna så brukar jag faktiskt, ursäkta det skakar, så brukar jag faktiskt ha en flaska med spolarvätska och blås på runt i kanten. Läcker det så blir det ett vitt skum. Det läcker det. Just de här jävla fälgarna vill gärna läcka i ventilen. Så det bara klämma ner kanten. Skära av ventilen. Dra i en ny ventil. Med ett specialverktyg. Så man gänga på och drar loss. Den grejen klämmer in däckkanten med tryckluft. Spänner fast fälgen. Fan vad det skakar. Och den lägger den i och springer runt med. Och den för att montera. Men däckmaskin måste jag visa någon gång när det inte skakar och jag har någon som filmar.